Veckans Sparpodden och nästa är speciella. Vi är nämligen på resande fot. Tanken är enkel. Vår studie ligger i Stockholm. Ofta blir det att vi träffar folk från Stockholm, företag från Stockholm. Men nu är det ändring. Vi åker till Göteborg för att träffa två superspännande, aktuella och välkända bolag. Först ut, det här avsnittet är en fastighetsmagnat som har varit entreprenör i Sverige länge och tagit ett litet noterat fastighetsbolag och gjort det till ett betydligt större noterat fastighetsbolag. Jag säger varmt välkommen till Erik Selin. Tack så mycket. Tack. Jag säger varmt välkommen, men vi befinner oss alltså på ditt kontor. Precis. Nära till arenorna och fotbollsintresse? Inget sånt? Nej, jag är inte så bra på det. Nej, jag har möjligen någon... Nej, jag är faktiskt inte så bra på det. Nej. Du är rätt populär, så vi har fått in jättemånga tittarfrågor. Flera av dem handlar om fotboll, så vi kan ju stryka dem och hoppa vidare till nästa grej som är hisspitch. Balder, grundare, vd. Jag tror folk har koll på att det är ett fastighetsbolag. Men vilket typ av fastighetsbolag är ni? Ja, vad ska vi säga där? Alltså, vi har geografisk inriktning på Norden, vilket skiljer sig från de flesta i alla fall. Och sen har vi ingen inriktning på fastighetskategori egentligen, utan mer se varje investering för sig, och så försöker vi göra en bra portfölj av det. Ungefär som att du bygger en aktieportfölj lite grann. Men skillnaden är att man är operativ när du äger husen, en aktieportfölj ja, ligger som den ligger. Så tänk mer som att vi liksom är investerare och operatör samtidigt. Så det är två. Men fair enough, när man investerar i aktier så är diversifiering viktigt. Och så har jag varit och kollat på ert bestånd. Typ 50-50 bostäder, 50 kommersiella. Inte exakt, men, ungefär. Och sen bland de kommersiella så har ni diversifierat er i olika typer av kommersiella. Är det för att det råkade bli så, för att ni hittade möjligheter där? Eller var det så här med mening att vi har för mycket av detta, så nu vill vi fokusera på någon annan bit och... Ja, det är lite en blandning. Alltså mycket är vad som kommer till det, om du tänker investeringar och affärer. I alla fall i mitt fall är det så. Men sen får man ändå tänka helheten. Hur vill man att hela portföljen ska vara? Så allt annat lika kanske du föredrar något ibland och något annat. Men det är inte så att jag i förväg har tänkt ut att nu ska jag köpa X-hus i Norge. Eller liksom, det har jag inte. Utan det är mycket mer att det kommer, och sen så klurar jag på, är detta rimligt att lägga till eller inte? När du säger att det kommer, alltså, jag antar att ni måste vara och scouta lite. Öppna mejl och svara i telefon, kommer man långt på. Kontakta folk dig, eller brukar du kontakta? Nej, väldigt sällan att jag gör det faktiskt. Men om jag stöter på folk, då kan jag ju fråga. All right. Och ni har ju flera olika städer. Och det finns väl två sätt att se på det. Det ena är diversifiering, så kan man säga. Men vill man fultolka det, kan man säga att det är spretigt. Ja, det kan att det är, finns det några synergier här, eller hur tänker du där? Nej, men det kan man säga. Så det är ju upp till var och en att välja, tycker jag. Så att det är ju inte rätt och fel. Alla har sin egen liksom, inriktning. Så att... Men hade det varit enklare för dig om ni hade haft hela fastighetsbeståndet i typ Göteborg? Och du hade haft stenkoll på det? Eller är det inte det lite besvärligt? Det hade nog inte varit mycket enklare just för mig. Nej. För alla som sköter det hade kanske varit enklare. Men jag vet inte. Det funkar ändå rätt bra. Det är inte så svårt. Det är ändå i grund och botten enkel business. Fastigheter är inte så komplicerat i sig. Så jag tror det skiljer om du har en väldigt komplicerad verksamhet ovanpå att det liksom är utspritt. Men nej, verksamheten i sig är ju inte så komplicerad. Jag har ju träffat, jag har ju varit gjort sparpodden i ett och ett halvt år. Då har jag träffat Rutger Arnhult, och sen har jag träffat Ilja Battlian. Man kan väl säga att det har gått tufft för SBB och Ilja Battlian. Så pass tufft att det känns som det har spridit sig på alla fastighetsbolag. Alltså negativt sentiment. Har ni märkt av att SBB har liksom smittat på sig det här rädslan? Absolut. På vilket sätt? Att det har skapat stor osäkerhet bland framförallt icke-svenska eller icke-nordiska eller icke-svenska investerare. Så att säga. För att om du sitter i London eller Holland eller Paris eller någonstans, så är det lite svårt då kanske vilket är vilket och varför. Om man tycker mer att men Norden är en marknad, allt är väl samma sak, eller tycker man att Sverige är lite extra dåligt. Och så har man svårt att liksom förstå att olika bolag kan gå helt olika bra. Så det är en ganska påtaglig effekt, men jag tror att den är i sig övergående. Men finns det ändå inte en poäng bland de utländska investerarna att generellt sett har svenskar spenderat väldigt mycket på sina bostäder, stor del av sin disponibla inkomst, hög belåning? Finns det inte en poäng att vi är extremt räntekänsliga på grund av detta?
Ja, jag tror ändå att de drar lite fel slutsatser i alla fall, för att man sitter för långt ifrån. Så jag tror inte att man är tillräckligt objektiv, och exempelvis så är det ganska genomgående att man tror att bankerna kan få stora problem med detta. Och det är ju helt fel, att bankerna har låg belåning, hög lönsamhet, hög kapitalisering. Så det finns inget av det som stämmer överhuvudtaget. Men det blir lätt en sanning. Så det blir inte så att man träffar med kreditinvesterare. För man nästan säger till dem att ni borde prata med en bankanalytiker också. För att få liksom rätt ingångsvärde i det. För många tror att det är samma sak som förr, och det är det inte. Men det är säkert bara samma om jag vill säga jag köpte, inte vet jag, obligationer långt bort, och så läste man någonting, så man tänker att det där är nog samma och jag orkar inte, nu vill jag vara hemma istället. Alltså, det är nog mänskligt. Men har du... finns det någonting av den kritiken du kan tycka, men där finns det någon likheter mellan... Finns det någonting som särskiljer de nordiska marknaderna mot till exempel övriga Europa eller Storbritannien eller så? Ja, jag kan inte de andra marknaderna i detalj faktiskt, jag vågar inte svara på det, men jag tror att man har glömt bort att från den krisen som var början på 90-talet, och sen kom ju en finanskris 08, och fram till nu då så är systemet riggat på ett helt annat sätt faktiskt. Så alla bolag har ändå haft positiva kassaflöden. Om du har köpt en lägenhet privat så har du haft det här att du ska räkna 6-7% ränta, någonting sånt. Du får låna, 4,5 gånger inkomsten, någonting i den stilen. Vilket gör att om räntan visserligen går från 0 till 4, så är det ändå så att alla har räknat med att kunna klara av 6-7% ändå. Men har folk det? Alltså, jag håller ju med dig till viss del. Nej, men det tror jag man tappar bort. Att liksom, det var inte så att alla trodde att räntan alltid skulle vara 0, för då var ju allt för billigt. Så jag brukar säga också att hade det varit så, då hade det allt varit alldeles för billigt. Om räntan alltid är 0 så blir värdet nästan oändligt egentligen i teorin. Men de som säger att, till exempel, nu är det väldigt många fastighetsbolag som ska få ner skuldsättningen, och det kostar mycket att låna. Jag menar, det är inte bara SBB som jobbar med detta. Alla jobbar med detta. Gör det. Ni har ju också amorterat. Ja, det gör det också. Ja. Finns det inte, var det inte någon naivitet när vi hade låg ränta, att man inte påbörjade redan då? Och nu liksom, i det här läget är det lite besvärligare att sälja. Det är en timingfråga, of course. Ja. Men var man inte lite naiv förra året, året innan och dessförinnan dess också? Nej, inte om man var naiva. Det är väldigt svårt att se framåt mer än en viss bit. Så jag tror också, om du hade stått utanför detta då, i 5 år, vad hade folk sagt då? Ja, att man är för defensiv. Exakt, och du missköter dig och är det här och aktieägarna gillar inte det. Du vet, du har fått supermycket kritik. Och sen när det ändrar sig så är det lätt att säga att ja, men då borde du ändrat det innan. Men det är ju inte alltid så lätt liksom, när man inte så lätt att se framåt. Det är inte alltid det. Och jag menar, till och med Riksbanken sa väl, det var det i början på förra året, att ja, räntan ska inte höjas på 3-4 år eller vad var det, någonting sånt. Så till och med de då som sitter på beslutet bara några månader innan de höjer, så att det ska inte hända på flera år. Men de har väl typ haft konstant fel hela tiden? Jo, jag menar, det visar lite hur svårt det faktiskt är. Och egentligen vet man aldrig hur någonting går överhuvudtaget. Det är den stora lärdomen, tror jag, om inte man har tänkt på det innan. Att det är väldigt, väldigt, väldigt svårt att veta vad som händer i närtid. Men på lång sikt så kan man mycket enklare gissa vad som händer, så att säga. Men om du... Ja, nu är det ju facit i hand såklart. Men hade du varit bekvämare om ni hade börjat den här räntehöjningen med en lägre skuldsättning? Det behöver inte vara antingen eller. Man kan ju liksom... ja, men... kan börja amortera. Det kanske är lite defensivt, men det skadar inte alltid. Att, det är en balansgång, avkastning och risk, du vet. Eller hur? Så, och det är frågan, var går den balansen? Och det kan man aldrig riktigt exakt veta. Det går inte, va? Alltså, nej, så den är svår. Den är faktiskt väldigt svår. Det är lätt att titta tillbaka och säga vad man borde gjort. Jo, men så hade ju varit jätteenkelt. Hade jag sålt alla hus, och så hade jag gjort 100 miljarder i 30 års swappar. Och så hade Balder varit värt 300 kronor per aktie. Det hade varit fantastiskt. Om jag visste allt innan, eller hur? Det hade varit otroligt bra. Och nu är det dags för tittarfrågor. Vi har ju fått in jättemånga. Nordnetara på Twitter. Där kan ni ställa dem till framtida gäster. Och här har vi en från Tom som undrar, ni har ju intressebolag där ni har andelar i. Varför ställer ni inte dem och amortera bort lite skuld? Ja, därför vi tror att det är en bättre affär för aktieägarna att behålla dem. Vi tror att avkastningen kommer att överstiga lånekostnaden helt enkelt. Jag upplever att sentiment har blivit lite grann att det är så här,
sälja allt vad du kan och få ner skuldsättningen. Men jag antar ju att man säljer ju en del av sin verksamhet. Det finns ju kanske en tid efter de här ränteuppgångarna som... hur tänker du där? Nej, jag tänker alltid långsiktigt. Det är det som är på gott och ont. Och då kan du inte ena stunden göra, du vet vad, för stunden råkar vara populärt eller vad många tycker. Så jag tror man ska vara trygg i att det här tror vi är bra därför att, över lång tid. Och sen får man hålla sig till det om inte fakta ändras. För att annars skulle du kunna hålla på, du vet, ända beslut varje dag. Så att det finns ju bara ett syfte med Balder, att aktien ska bli värd mer pengar över tiden, eller bolaget ska bli värd mer. Det är det enda det går ut på. I Ronstad hade vi en avsnittet innan hade en podd om brist på ledning och styrelse som kämpar för aktieägarvärde, utan att det kan finnas andra mål och riktningar. Men då är det tydligt med att det är bara ett mål, aktieägarvärde. Ja. All right. Det är tydligt. Då ska vi faktiskt gå in på, jag vill prata lite nyproduktion, för det är extremt populärt nu. Nyproduktion är liksom, du bygger någonting nu, vem vill köpa nyproduktion, men i och med att det är så impopulärt, borde det inte om några år bli ett gap där det inte byggs tillräckligt mycket och att det blir en möjlighet? Eller hur ser du på nyproduktionsbranschen? Jo, så kommer det bli, men du har både bostadsrätter och hyresrätter, och tar du Balder så finns vi även i Finland och Danmark och Norge. Men om vi antar att det är Sverige du kanske pratar om i första hand. Okej, första hand Sverige. Ja, så har du ju liksom bostadshyresrätter. Och fram till då slutet på 21 typ så var ju hyresrätter bland det bästa marknaden. Och alla gillade det, inklusive vi. Och så går några månader så plötsligt, nej, det är ingenting att ha längre. Så det är snabba förändringar. Och, men det man inte får glömma, just 23 så färdigställs ju nästan rekordmycket lägenheter. Både hyresrätter och bostadsrätter. För det var ju det man startade 2021. Men nu sjunker det ganska fort, så jättemycket 23, en del kommer ut första halvan 24 någonstans där, eller säg ett år till från nu. Sen blir det ju ytterst lite, eftersom ingen startar någonting. Jag tror tyvärr att hyresrätter är nästan, det vet jag inte hur det ska komma igång igen i privat regi. Det kanske det inte gör på, vem vet, 10 år, 20, 30, ingen vet egentligen. Alltså i närtid finns ju inget sätt att det kan funka. Och då blir det ju bostadsrätter kvar, och jag håller med dig att underliggande efterfrågan, den kommer ju tugga på, det tror jag. Därför att vi har fortfarande lite ökad befolkning, man flyttar till storstäder och kustorter och universitetsstäder och sådär. Och allting blir bättre och bättre över tid, så är det ju bara så att man får mer och mer köpkraft över tid. I det korta blippar, men långa trenden är att det blir bättre och bättre hela tiden, hela jordklotet egentligen. Och om det då inte blir hyresrätter mer än några enstaka, så är det ju bostadsrätter kvar. Och då är min gissning att de kommer absolut börja gå uppåt igen. Och det kanske blir då att ta man lite mindre utrymme för att du har högre räntor, eventuellt mindre disponibel inkomst tillfällig. Den är nog snart i kapp, men ändå, då kanske man får ha lite mindre snittytor på bostadsrätter. För innan man byggde vägg i vägg så hade man mindre snittyta på hyresrätt än bostadsrätt. För att vi bygger det som de som vill köpa vill ha. Så då tror jag lite mindre snittyta, och så kommer bostadsrätterna blir bra igen. Och då är ju frågan liksom, när kan du i så fall komma åt bostadsrättsprojekt då billigt, som kommer vara väldigt bra kanske, inte vet jag, om några år då, när ingenting kommer ut. Och sen har du en faktor till, och det är att det är svårare att finansiera, och många köpare kanske varaktigt inte vill eller kan ha två lån. Vilket innebär då att du kommer sannolikt sälja närmare färdigställande. Så är det ju utomlands att du säljer när det är klart ofta. Precis. Då får du ytterligare en effekt, att det kommer krävas mycket mer e-kapital för att driva de projekten. För om du går till banken och säger att jag vill låna, har du sålt något? Nej, inte sålt något. Nähä, men då är det inte bankable. Så då blir det några få stora aktörer kvar kanske som mer eller mindre kan casha ett bygge eller ha andra säkerheter man kan använda under tiden. Men konkurrensen blir ju svårare att få igång på det sättet. Så gissningsvis då, de som är kvar där, går du kunna få bättre marginaler i slutändan. Men det är ju ofta så att du tänker att du har en marknad och så blir det någon störning, då blir det sämre först. Men de som klarar sig får det ju faktiskt bättre än om det aldrig hade blivit någon störning överhuvudtaget. Men så är det. För att det liksom blir en, vad ska man säga, inte utrensning, låter ju hemskt, men alltså det blir mindre liksom konkurrens, och vissa med för svag lönsamhet försvinner bort då. Men hyresrätter har jag svårt att se, liksom ingenting gör att det borde funka i, det måste hända något helt dramatiskt, vad det ska vara. Tänker du att det måste hända något från politiskt håll eller någon sån här subventioner? Exakt. Om vi utgår från att det inte är subventioner, att det är bostadsrätter och att det finns en möjlighet framöver, så finns det någonting ni Balder gör
här och nu för om 3 år? Oh ja, vi har jättemycket stora detaljplaner, så de driver vi vidare. Stockholm och Göteborg framförallt. Så vi kommer ju ha jättemycket byggrätter. Det jobbar vi på med. Men om vi innan tyckte att vi kan bygga hyresrätter och bostadsrätter, så blir hyresrätten väldigt, väldigt, väldigt svår, nästan omöjligt. Så blir det bara bostadsrätter. Om vi då hoppar in på, då har vi pratat lite bostadsrätter i Sverige. Ni är fler länder. Mm. Är det ungefär samma sak som du tänker i de andra länderna? Eller de andra är det helt enklare. De andra är enklare. Enklare? Mm. Okej. Okay. Mm. På vilket sätt? Därför att du har inte hyresreglering och du har i vissa fall bättre köpkraft. Så då kan du bygga och hyra ut mycket enklare än vad du kan i Sverige. Så det är helt olika förutsättningar faktiskt. Så där finns det en poäng med hyresrätter i privat regi? Ja, det gör det. Det funkar, det är mycket mer gångbart om du tittar på Oslo eller Köpenhamn eller Finland eller så är det inte alls samma sak. Där är det görligt, absolut. Och, ja, men om det är enklare, borde inte det logiskt vara så att du satsar på de marknaderna helt och hållet? Exakt. Det är det ni gör också, eller? Ja, vi kommer inte bygga hyresrätter i Sverige. Det är okay. När vi bygger och behåller i Danmark. Och så blir det bostadsrätter i Sverige. Bostadsrätter så i Sverige som det ser ut nu då, så är det sannolikt så det blir. Om inte det händer något väldigt dramatiskt, men det skulle vara riktigt. Men som det ser ut nu så blir det så. Samtidigt så tänker jag, går tillbaka till hur min vardag ser ut och mina vänner och så vidare. Ett problem upplever jag när man byggde nyproduktioner, eller det man väl fortfarande, det är att det förvisso byggs bostadsrätter, men till en prisklass som kanske inte passar första gångs köpare alltid. Nej. Eller så måste man ha hjälp av sina föräldrar. Ja. Och att det gör lite mer trögrörligt och så vidare. Mm. Byggs det inte fel också? Jo, det håller jag med dig. Och är det för att det är mer finansiellt lönsamt att göra så? Eller? Alltså jag kan ju tänka mig att gör man en blandning av att det är så mycket regleringar som gör att om du och jag kommer överens om vad du vill ha på lägenhet, så kan det komma någon annan och säga att nej, men det där går vi inte med på. Ja, men jag och Ara är överens. Ja, men det spelar ingen roll, vi vill inte det ändå. Så att man har ju satt det i spel. Så och det blir enormt fördyrande. Ja, så är det bara. Sen har det ju funkat ändå. Tolkar jag det rätt så låter det som det ändå är lite kritik mot politikerna att det är för mycket regleringar på bostadsrätter för att bygga billigt. Generellt är det för att bygga totalt sett. Absolut. Jag tycker inte det är bra för samhället, men det kan vara bra om man har hus redan, för det går inte att bygga några nya. Det är ju jättebra för de som finns, om man ska vara cynisk då. Men det är klart man skulle kunna göra mycket mer samhällsnytta om du gjorde det här mindre krångligt. Utan att jag ser ingen annan nackdel i andra sidan då. Det gör jag inte. Men jag tror i och för sig om jag var politiker skulle jag inte kunna ändra det heller särskilt lätt. För det är så stora system och det har pågått under lång tid. Alltså så att det är inte enkelt att ändra om man är politiker. Så på det sättet hade inte jag gjort det bättre där. Men man kan ju bara se det utifrån och så ser man att det är så mycket pengar som bara liksom kastas bort helt i onödan. Så det är synd för samhället kan jag tycka. Det är ändå beklagligt liksom att vi inte använder resurserna bättre. Kära Sparpodden, tittare, lyssnare. Jag vet att många av er redan är kunder hos oss på Nordnet. Det är jättebra. Men ni som ännu inte har blivit det, nu är det dags att bli det. Vi har nämligen gjort så att alla nya kunder med 50 000 eller mindre i sparkapital hos oss får gratis courtage på Stockholmsbörsen, max 500 affärer per år. Och sen får man tillbaka alla fondavgifter. Yes, alla fondavgifter. Men varför ska man välja Nordnet förutom det här erbjudandet? Det finns mängder av anledningar. Till exempel har vi ett enormt utbud av värdepapper man kan investera i. Vi har till exempel handel i Storbritannien. Vi har även så att man kan månadsspara courtagefritt i ETF-er. Fördel när det kommer till skatt på utdelningar för finska aktier jämfört med många konkurrenter. Och sen har vi en stabil plattform med en upptid hittills på 99,9%. Ta i trä, vi ska inte jinxa detta. Det är några av skälen till att välja just Nordnet. In på nordnet.se eller i appen för att ta del av erbjudandet. Lycka till! Och från det till lite intressebolag ska vi fortsätta in på. Och då har jag fått fler som ställt samma fråga. Och vissa som tror på att det här måste ställas. Men jag tror inte den är speciellt kontroversiell egentligen. Castellum och ni har ju Entra, innehavet där. Ja. De värderar ner det 0,5 miljard. Ja. Ni gör det inte. Det är samma innehav. Ja. Har de rätt, ni fel?
Eller hur tolkar man detta? Kan man ha olika värdering på samma inav? Man ställer en fråga och så frågar man, vad har ni för värdering? Och då kommer man få svaret att vi har exakt samma värdering per aktie. Så har man inte skruvat ner sin värdering på... Jo. Ja, till er nivå? Exakt. Var det allt? Jag tror det, jag hade ju, då har jag helt misstolkat det. Ja, men det är att du har läst någon tidningsrubrik. Exakt så. Exakt. Men du måste tänka på att det i regel inte stämmer då. Nej. Så att den enkla förklaringen är att vi har haft ett lägre värde innan. Och så har de justerat ner, så nu har vi helt identiskt. Ja, då var det ju ingen mer än så. Ja, men det är ju ändå bra information om alla tror att det är absolut. Nej, men det var ju, nej, men jag tolkade ju verkligen som så här, ja, men de har skruvat ner, det har inte ni gjort. Nej, för vi hade redan läget från början. Ja, så det är samma värdering, ni tycker samma. Nu har vi samma, men innan har vi haft lägre. Okej, precis. Ja, det var inga konstigheter. Nej, men ändå... Så Carl Magnus som ställde den frågan och ni andra... Ja, vi kollar på svaret. Samma värdering, rätt eller fel, men den är samma. Okej, och då tänkte jag vi prata lite utdelning. Mm. Det har ju varit en liksom, fråga som i de andra fastighetsbolagen. Så SBB skulle ha utdelning varje månad och i 100 år framåt. I 100 år, höjning i 100 år, ja. Nej, minst 100 år skulle det göra. Minst 100 år. Så blir det ju inte, mild sagt. Nej. Och nu vet jag inte vad någon här var till om den kommande utdelningen nu. För de har ju redan beslutat om det, men jag har inte stenkoll på det. Det löser sig. Castellum, där var Rutger Arnold som ville ju höja en gång till 25 året när jag intervjuade honom. Sen kom ju räntehöjningen därefter. Mm. Ska man ändå ha med sig att det var innan räntehöjningarna kom igång. Och det gick ju som så att Roger Akelius köpte upp och stoppade utdelningen och gör ny emission istället. Mm. Ni då? Ni gör ju inte utdelning. Nej. Vad är tanken där? Tanken är att... Jag tänker bara så här, va. Det är otroligt simpelt eller enkelt. Du äger en Balder-aktie, den ska bli värd så mycket som möjligt över tid då. Observera över tid, inte nästa kvartal. Och om jag delar ut pengar, det är ju dina pengar du redan äger, fast du får dem, du flyttar dem från en ficka till en annan. Så utdelning i sig har ju inget med värde på ett bolag att göra, som jag ser det. Så om du tror att du kan återinvestera och att det är bättre för den kvarvarande aktieägaren, så tycker jag man ska göra det. Så det är inte konstigare än så. Men skulle det komma en dag, vi säger att vi gör ingenting, värdena går upp, vi har kassaflöde, vi har jättelåga skulder, vi hittar inget att investera. Då kommer vi välja på utdelning eller återköp av aktier, beroende på hur aktiekursen är. Men, så jag försöker bara vara helt rationell. Du har en Balder-aktie, du har ett syfte med den. Det var bara en anledning med ägaren. Nej, men det håller jag med om. Jag tycker att det har varit det har varit väldigt mycket fokus på utdelning, men det är ju ologiskt egentligen. Förutom om du är en stiftelse eller något där du har stadgar som säger att du får bara dela ut det du själv får som utdelning, då finns det ju en logik i det. Men för de flesta investerare så finns det ingen poäng med att få utdelning i sig. Du får dina egna pengar. Det tror jag i och för sig många investerare skulle vända sig emot, för de finns ju FIRE-rörelsen, om du känner till det. Nej, vad är det? Financial Independent Retire Early. Man ska liksom ha en aktieportfölj som ger utdelning och sen så lever man på den utdelningen. Så man behöver inte sälja aktier. Utan Det är bara en tankevurpa. Men det kanske det är. Rent matematiskt är det ju liksom ingen poäng. Matematiskt är det en tankevurpa, men känslomässigt är det inte det. Och här är det då känslan som får störst betydelse. Det är inte fakta. Och det är ju ofta så här i livet att känslan är problem eller glädje. Det är sällan fakta som är det, om man tänker efter. Så det är en handling som skapar en känsla som ofta blir problemet, inte handlingen, utan känslan som handlingen skapar. Och här är ju då liksom ologiskt att man tycker utdelning är bra eller dåligt i sig, det är det ju inte. Men så utdelning kommer den dagen du känner att jag vet inte vad jag ska göra med de här pengarna på ett bättre sätt, så lika bra att aktieägarna får det. Om vi säger att balansräkningen är så stark att det finns ingen poäng att den blir starkare. Och vi säger att när vi hittar inga investeringar som vi tycker är rätt för dig som långsiktig aktieägare, ja, men då har vi någonstans kapitalöverskott som vi inte kan återinvestera. Och då får vi välja på utdelning eller aktieåterköp. Så är aktien då billig, då köper vi tillbaka aktier och inte delar ut. Och är den inte billig eller till och med dyr, ja, då kanske utdelning är mer rationellt. Så ser jag på det. Men nu är det ju... Vissa bolag kan inte återinvestera sina vinster på ett rimligt sätt. Exempelvis bankerna tar vi som kollektiv då, för det känner alla till. Att vad har de nu för avkastning? Så att det är 15
plus procent på eget kapital. Och så ser du bankmarknaden nu, alltså lånemarknaden, den ligger väldigt stilla. Det är låg efterfrågan på krediter. Så låneböckerna ligger i princip still. Vilket innebär att om du då genererar 15% avkastning på eget kapital, hur ska du återinvestera det? Är det ingen efterfrågan på krediter, hur ska du återinvestera om du är en nordisk bank? Ja, i så fall får du gå till en annan marknad. Det är troligtvis inte så smart att göra. Nej. Och då är det rimligt att skicka tillbaka pengarna till ägarna då, för du kan inte återinvestera det i din business. Och antingen kan du ge kontantutdelning eller köpa tillbaka aktier. Det är ju en smaksak i deras fall då. Så men om man där går, är det helt ja. Logiskt. Det går inte att återinvestera vinsterna. H&M har inte kunnat göra det innan. Och tänkte att det var enormt lönsamt förr i tiden. Det gick inte att öppna butiker i snabbare takt. Liksom. Och de hade inga lån, de hade bara en stor kassa. Nej. Så vad ska man då göra? Ja, men sist får du liksom dela ut eller köpa tillbaka aktier. Och du har ju i USA techbolagen Apple och alla de här som har hur mycket pengar. Det går inte att återinvestera det. Så är det egentligen. Alltså. Men utdelning är liksom en... Ja, det blir mycket tankevurper kring det. Och min pappa som har lite aktier och som jag tycker är väldigt smart i sig. Han gillar att få utdelning. Han var läkare. Han tycker att ja, då kommer det in pengar på kontot. Ja, men det är ju dina pengar där från början. Ja, men det är ändå bra att få in på kontot. Ja, men du ser. Det finns ju. Så det är ju en känsla. Det har inget med... Det är en känsla. Om man vänder på det så här, en inviterad utdelning, det är en ny emission och det har väl, Castellum har gjort det, SBB försökte men det gick inte för de har satt en för hög emission. Det var många grejer, men en av de var emission kanske var alldeles trög. Finns någon sån risk för er? Alltså ser du någon sån risk för ny emission någon gång? I teorin kan alla bolag riskera det. Om vi lämnar teorin så realistiskt. Ingen kan ju säga att det inte kan hända, det vore ju felaktigt. Men realistiskt, du ser ingen sån. Jag tror inte vi behöver det. Jag tror att vi har ganska bra intjäning. Så jag tror att om vi egentligen bara ligger och är lite passiva ett tag. Så tror jag att det, om du räknar på det så ser du att det är en väldigt snabb effekt av det när åren går. Du vet att den intjäningen gör man inget annat särskilt. Och nu är ju snart alla bygge avslutade. För det har ju liksom, där har vi lagt ner mycket pengar. Men när den pipelinen går ner och blir väldigt liten så blir ju allt kassaflöde kvar. Så då stärks ju balansräkningen ganska fort helt automatiskt utan att vi egentligen gör något, så att jag tror inte vi måste, men däremot om vi hittar att det är bra tillfälle att sälja eller göra någonting annat så ska vi titta på det. Så jag såg att ni har amorterat 1,7 miljarder i senaste kvartalet, och ska vi tolka det som att när ni får kassa då är det prioritet att amortera bort lån? Netto blir det samma, alltså nettoskulden ska man tänka egentligen. Sen kan det ligga ibland kassa och inte, det är mer, men om du tänker nettoskulden. Ja, precis, nettoskulden. Nettoskulden i konstant valuta kommer sjunka. Okej, okay. Ja, men det är tydligt besked. Så blir det. Och en sak som typ ingen bryr sig om känns det som, fast det är ändå en rätt viktig sak. Och det är väl, eller folk brydde sig förra året en viss tid, elförbrukning och sånt där i fastigheter. Ja, just och det. Här är det väl en win-win-scenario eventuellt. Man kan göra de mer energieffektiva fastigheter, gissa på att det sparar pengar för er och så. Hur går det arbetet för er? Ja, det har vi alltid hållit på med, att spara energi, du vet. Det är ju inget som har hänt, utan det har vi alltid gjort i, så länge jag kan komma ihåg. Det är en kostnad som man helst inte vill ha, och det är onödigt. Man vill inte ha sådana stora räkningar dimper ner i brevlådan. Men har det inte accelererats av Ukraina-krisen? Jo, eftersom elpriserna blir så höga ett tag så blir det ju större anledning att titta på det. Nu är de ju låga igen. Men jag tror vi gör i huvudsak samma. Vi vill ändå fortsätta spara energi. Och vi vill spara på alla. Det är onödigt att slösa på resurser om inte man behöver det. Men ett tag var ju det på tapeten att oj, det går inte och en villa ska få 70 000 elräkning. Och då var ju alla helt hysteriska över det. Och så tänkte jag, men energi är en råvara. Den kommer över tid bli billigare, inte dyrare. Men den är marginalprissatt, det vill säga att sista timmen, alltså marginalförbrukningen styr ju hela priset. Och då får du ibland väldigt tvära kast liksom. Men nu är det ju låga, eller inte låga, men de är ändå hyfsat okej igen. Vad konkret gör ni? Alltså jag vet att många säger att de gör saker, men vad konkret gör ni? Ja, i detalj får du fråga den avdelningen som heter energimiljöteknik. Då, om du vill ha liksom, den detalj, den har jag inte. Då går vi vidare. Den här frågan fick vi från Joel som jag tyckte var intressant. Året är 2028. Du kollar på årsredovisningen. Du får gå fram i tiden och se. Substansvärde, 200 kronor per aktie. Förvaltningsresultat, 13 miljarder kronor. Är du nöjd? Mm,
det beror på i och för sig lite hur allt annat har gått om. Om jag tvingar dig att säga, oavsett vad allt annat har gått. Oavsett allting. Är du nöjd med din insats? Vi antar att kronan inte har blivit jätte... Vi säger att det har inte hänt något annat jättekonstigt. Då ska jag säga att det är hyfsat. Ja. Det låter inte som du är jättenöjd. Nej, det är jag aldrig egentligen. Så att det kommer inte vara då. Du kan inte göra det i huvudet, men det är väl en dubblering på oss. Det är en dubbling på 5 år, men det är 15% per år. Ja. Om du väntar på ränta. Ja, det är ju bra. Det tycker jag låter högt. Det är ju inte sensationellt bra. Är det inte? Nej, okej. Ja. Vi får se. Alltså, jag hade ju rustat med för inte alls länge sedan. Och då tyckte jag var jätteimponerande att de hade dubblat sin försäljning var 5:e år. Och jag tyckte att ambitionen om att fördubbla om 5 år till var jättehögt. Liksom. Så här, fördubbla. Du är inte jättenöjd med fördubbling. Men 15% per år är ju bra, men det är ju inte skyhögt ännu. Men det beror också på vad är allt annat, eller hur? Ja, om räntan är noll, inflation noll, allt är noll, ja, då är ju 15% enormt mycket. Det är ju 15% realt då liksom. Men tänk om inflationen och annat är 15%, då ligger bara typ på stället mars ju. Ja, men om den är 15% så absolut, så liksom det köper jag. I relation till vad? Men ska inte vi ta lite det då? Hur? Men vi säger, men spontant så borde det vara bra om det blir så. Om vi tar inflationen, för den påverkar ju ränta som påverkar ju er och så vidare. Ja, ja. När vi fick de här, om vi går tillbaka till, vad blir det, hösten då? När de höjde räntan jättesnabbt. Förra hösten. Ja, exakt. Var du orolig? För? När de började höja. Alltså det var ju typ en procentenhet som höjde. Ja, och sen har de fortsatt höja och hela sentimentet ändrades. Jag var inte så orolig för den procenten i sig. Nej. Det kan du räkna på att det är inte så jättestor effekt, utan det är mer om det i sig skulle bli att alla blir så oroliga att det snarare blir problemet än att egentligen räntan går upp lite grann. Men blev det alltså inte? Alltså om det skapar liksom en oreda i sig som blir ett problem. Men det gjorde det väl? Alltså, jag tänker, det är kanske inte så farligt ändå, eller? Ni kanske inte var prime exempel på det här, men jag tror att hade jag frågat SBB eller Castellum så hade de sagt jo, det påverkade jättemycket. Det ställde till det mer där kortsiktigt i alla fall. Ja, gjorde det. Men du tyckte inte det var läskigt eller oroligt? Ja, inte den procenten i sig tyckte jag inte, utan det är snarare om den leder till någonting annat som blir liksom krångligt då. Om du bara räknar på den procenten gör den ju inte så rasande stor, även om det är mycket pengar. Det är inte så att det jag menar, ser du Balders förvaltningsresultat i år, våran prognos är det att vi precis slår förra året som ändå var rekord. Alltså, så vi ligger och skvalpar på ungefär samma intjäning som så här. Det ser ut att bli rekordintjäning, ska man säga. Är det kris att det är ett nytt rekord? Eller borde det varit ännu mycket mer större nytt rekord? Det är alltid, Jag går vidare till en tittarfråga. Miljonär innan 30 har undrat, hur bygger du aktieportfölj? Ni har ju ingen utdelning. Och jag gissar ju att det handlar om att du belånat med Baller som säkerhet för att investera. Men hur jag gör själv? Ja, precis. Ja. Nej, men det är ju en bra fråga. Men grejen är att Balder har aldrig varit min enda tillgång. Så det har alltid varit bara en del av helheten. För att när jag bildade bolag så gick kommersiella fastigheter som jag hade blev Balder. Men sen hade jag andra tillgångar också. Så att det är förklaringen att det har aldrig varit allt någonsin. Det har alltid varit en del. Och, på en följd, och sen har jag haft lite tur att det har varit bra avkastning i den avdelningen också. Om man säger. Så att det har liksom blivit skapas mycket kapital där parallellt. Och om vi har fått en fråga på det här också, ifall Thomas undrar, skulle inte du kunna starta ett investmentbolag? Och det är många som tycker det. Alltså Flat Capital gjorde ju det. Det var Simatovskis liksom. Just det. Med Klarna och allt det där. Det känns väl inte helt orimligt? Nej, jag har fått den inputen regelbundet alltid. Och vad är ditt svar till inputen? Att just nu har inte riktigt tid med det. Tid? Du har inte tid med det? Nej. Men det... Det ordnar du, eller? Ja, men jag kan förvalta det. Det har jag inget problem med. Ja, du förvaltar. Jag kan förvalta det. Okej, då. När jag spar på den lämnar jag imorgon och man gör mig ansvarig till det här. Nej, men jag tycker i och för att det hade varit roligt. Det finns mycket bra saker vi kan göra det. Men jag kan inte riktigt se hur jag ska lösa det nu va? Jag förstår ju det när jag har fått den ibland. Eller regelbundet. Men det är en tanke du överväger seriöst? Nej, egentligen inte. Jag vet inte hur det ska gå till. Du frågar bara Simon hur han gjorde. Ja.
Nej, inte just nu. Han fick ju dessutom ett bra tag för, hade de ju en ordentlig premie mot sitt substansvärde. Mm. Det är liksom... Den potentialen finns ju. Jo. Får man en boost? Ja. Kanske någon gång, inte just nu. Så har vi fått frågor på... Ni har ju en rabatt jämfört med ert substansvärde just nu. Mm. Varför inte insynsköp från din sida? Jag har aldrig köpt och sålt ballaktier. Har du aldrig köpt och sålt ballaktier? Nej. Jag fick tyvärr ärva några, så det är den enda förändringen som har skett då. Så jag har aldrig handlat i det. Men är det en princip du har? Ja, jag tyckte det var enklast. Därför från början så tyckte alla att men du har för mycket ballaktier. Så det var för lite aktier i float då, va? Och så kände jag att jag vill inte sälja. Liksom. Det känns ju konstigt att sälja sitt barn mer eller mindre då. Så jag tänkte, men köpa kan du väl göra? Det vill jag inte. Ja, men om kritiken var att det fanns för lite aktier i float. Ja, okay, så att du borde sälja så att det blir mer float. Ja. Så kände jag att nej, men det känns inte bra. Då är det lite utspädd, vet. Vi har remitterat aktier ibland och köpt något bolag. Och så här. Det är ju fint. Då får du ju float utan att jag säljer. Så det är lite bakgrunden att det har alltid varit att jag har för stor andel av bolaget. Den generella åsikten har varit att jag har för stor andel av ballen, inte för liten. Och då tänkte jag, men fine, då gör jag aldrig något med den. Vare sig jag köper, så jag har aldrig köpt sånt. Alltså, okej. Okay. Så du har ärvt lite. Ja, du har ärvt jag fick lite. Ärva tyvärr 10 500 aktier för sista splitten. Men alltså, jag har aldrig köpt och sålt. Det har jag inte gjort. Det är ganska också enkelt att fortsätta bara köra så. Ja, det är, du behöver inte göra någonting. Nej, för att fortsätta göra så. Det är ingen aktivitet på det alls. Nej, ingenting. Helt bara stilla. Men sen kurssubstans är också intressant att se. För att den visar jag ibland fram bak till starten. Inte alltid, men det är ganska intressant att se de extremvärdena. Som högst har vi haft värdering 2,5 gånger substans. Och som lägst 0,2 nästan, eller 0,22 tror jag det var. 0,22? Ja, i 0,9 där, 0,8-0,9. Oj! Ja, så du tänker från 250% till 22%. Så då har du liksom faktor 11 kan vi säga då. Ja. Och du har haft samma ledning, samma ägare, samma, vi har gjort samma sak. Allt har varit samma. Men aktiemarknadens humör eller liksom perceptionen har varit en faktor 11. Och det tycker jag är en väldigt intressant spaning i sig och som man kan kolla på när man kollar länge tidsserier. Och det är därför du kan tjäna så mycket på aktier, därför att det frikopplas från tid till annan både upp och ner då. Och allt är mycket mer än vad man tror, va? För tänker man, men det borde ju inte bli orimligt och alla är smarta och folk räknar. Och... Men det blir ju hela tiden det, för dyrt och för billigt. Och jag tycker vi är sånt bra exempel på det. Men här är ju en så här stor debatt. Jag har ju även gjort videor på det, för att det är ofta så här, i teorin till exempel, kollar man på SBB, och ursäkta att jag tar upp SBB som exempel, men det har varit så mycket SBB, ja, så att det blir lätt. Men de har ju liksom, vad är det, 80% substansrabatt mot sitt uppgivna substansvärde. Ja, just det. Ja. Och nu kommer jag inte ihåg om det var långsiktiga eller den kortsiktiga. Ja, men säg något snart. Det betyder att marknaden tror inte på det här. Nej. Alltså, så är det ju. Ni har ju 35-38% substansrabatt och så vidare. Ja. Tror du på ert substansvärde? Ja. Skulle du kunna sälja era fastigheter och få det priset? Ja, det tror jag. Det är ju det långsiktiga värdet du bedömer. Ja. Och det är inte att du ska sälja det på dagen i panik. Alltså definitionen är inte att du ska paniksälja något. För då vet du aldrig vad värdet är. Men du kan ju vända på det. När vi hade som lägst värdering då, 0,22. Vad hände om du hade köpt då? Det är en enorm uppsida. Enorm uppsida. Så i den finanskrisen då kostade Balderaktien 88 öre. Oj, ja. Ja. Och då var det ingen som trodde på det. Ja, det är dåligt detta och det är substansrabatt och det är dåligt allting. Och så går den då från 88 öre till 120 kronor i nästa uppgångsfas. Men det betyder ju... Så det betyder att börsen har inte kortsiktigt rätt. Liksom, men man leds gärna att tro det. Och jag ibland också drabbas av det att liksom man glömmer bort hur dålig den kortsiktiga korrelationen är. Och den är svår att påminna sig, för man tänker alltid att alla här är så smarta och de räknar och de kan allt. Hur kan det vara så här? Och så är det så hela tiden, upp och ner vill jag säga. Det är inte bara att det är för billigt, det är också alldeles för dyrt vissa saker. Och kan pågå under många år. Men en sak som... Så, jag tänker, det är inte konstigt egentligen detta... Det har alltid varit så. Det kommer alltid vara så. Men en sak är konstig. För det här är ju...
det borde ju påverkat dig psykiskt väldigt mycket. Så här, jag tror inte du har varit fattig, men du har varit fattigare när det är, vad var det, 88 öre? Var det? Ja, 88 öre var det då nere i 08-09. Jag kommer inte ihåg när den bottnade. Jag tror att det var mars 09 eller något där. Och du har inte köpt och sålt aktier, så det måste ju ha varit en enorm skillnad i tillgången vad du hade då jämfört med nu. Ja. Hur kändes det för dig personligen? För det är väl typ alla som har dröm att man är nere i botten. Nej, det är ju inte så, det är inte så blodigt som man kanske kan tro. Nej, men det måste ju vara det. Du måste, jag tycker mer synd om alla andra som har aktierna att den sjunker. Jag ska ändå ha kvar dem. Men det ingår väl också vänner och familj som investerat? Som ja, exakt. Ja, exakt. Det är värre. Men det var tufft då? På det fronten, för att det var vänner och familj också som... Ja, eller okända vänner och familj, men det var inte så stor omfattning med. Snarare det var alla tusentals som jag inte vet vilka de är. Det är snarare det i så fall. All och right. Sen då var det ju ändå mycket mer kris 08-09. Då visste man inte riktigt vad hände med hela systemet. Så jag trodde inte att Balder egentligen... Jag visste att vi kommer inte ringa banken och säga att vi inte betalar. Men vad händer om hela banken går ner i djupet? Liksom? Vad blir följdeffekten? Den var läskig. Så är det inte alls nu. Jag tänkte köra lite kortsvarsfrågor som är sant eller falskt. Mm. Så får du säga. Jag kommer att börja dra ett påstående och du får säga om det är absolut sant eller falskt. Du såg det som hände i SBB och tänkte, Ilja, vad 17 gör du? Vad håller du på med? Nej, det tänkte jag inte. Det är falskt. Det är falskt, ja. Eller jag tänkte inte så, nej. Nej, tycker jag du att har ju det var följt gal? Det är liksom, du vet, löpande på ett annat sätt. Men du var inte kritisk till det eller... Jag tycker det är väldigt svårt att veta. Så man ska tänka så här, det är inte alltid man förstår allt. Men det innebär inte att det är rätt och fel, du vet. Det är bara att jag fattar inte riktigt detta. Men det är inte någon mer värdering att man inte förstår det och sen så lämnar man det där. Och hade det fortsatt med nollränta och allt hade gått upp, då kanske det hade varit bästa strategin. Så det är också att du liksom backtradar lite med fast i hand, att ja, det var inte bra. Men då, jag vet... Du önskar att ni hade haft en starkare balansräkning egentligen, för att nu har du hittat massa möjligheter du önskade fanns för några år sedan till de här priserna. Det har jag inte hittat ännu. Så det är också falskt? Ja. Ja, starkare balansräkning har jag inget emot. Nej. Men just nu har jag inte, ser jag inte massa möjligheter. Alltså det är inte så att det säljs saker billigt. Det är få säljare, utan de få som är. Då är det på ganska bra priser, alltså rimliga priser. Det finns väldigt mycket investerare som har e-kapital som hör av sig, fonder och sånt där från hela jordklotet. Och då har man 10 miljarder dollar och 15 och 7 och allt vad det är. Och så tror man då att det måste finnas massa billiga tillgångar. Och så att jag har inga idéer just nu. Så det finns väldigt mycket e-kapital som vill investera om man hittar billiga tillgångar. Men jag har inte hittat något. Du är otroligt besvärad över att era valutor spretar så mycket. Svenska kronan och norska kronan går rakt ner, medan danska kronan och euron går kanon. Ja, det tycker jag är dåligt. På vilket sätt? Nej, men det är väl tragiskt att vi är så fattiga, eller? Jo, absolut. Jag tycker det är väldigt sorgligt. Så är det är sorgligt ju. Det är väldigt sorgligt att det har blivit så. Du har en ambition att en dag expandera långt bortom Nordens gränser, men det vill inte du säga än. Nej, det vill jag inte. Nej, nej, jag vill inte. Det är inte att jag inte vill säga det. Jag vill inte göra det. Så vad lyder jag? Falskt då? Men är inte drömmen att vara fastighetsmagnat även i USA? Nej, jag tycker det kan vara en mardröm. En mardröm? Nej, men jag orkar inte åka dit hela tiden och hålla på och bli massa kludd och kladd, vet. Kalifornien? Nej, Florida. Jag får lite några fina år på slutet sen, vet du, när jag blir äldre. Håller lite lugnt och fint. Jag kan gärna åka dit utan äga fastigheter. Det är ju trevligt, eller hur? Jo, ja, det vi är det. Vi åker dit istället och så behöver vi inte ha hus. Ännu bättre. Ja, det är faktiskt... Ännu bättre. Man kan tröttna på hus ganska snabbt. Ja, så att, jag håller med dig där. Om vi... och sista. Du tycker fastigheter är kul, men egentligen så har du faktiskt börjat tröttna lite. Jaha, nej. Inte? Nej, det har jag inte. Nej, men jag gillar totalt sett ett företag, investeringar, affärer, relationer, det är det. Det måste inte vara hus igen. Det är hela liksom, kan man säga, investeringar, företag. Men du får ett Göteborgsbolag, kanske någon teknikbolag pitchar för dig och du känner så här, det här är ett projekt liksom jag skulle vilja ta, men jag hinner inte. Jag har
jag har mina fastigheter. Har det aldrig hänt? Teknik är för svårt för mig. Då kan jag vara med lite på sidan, men det är inte så. Har du några sådana teknikinvesteringar där du är med på sidan, bara finansierar, men inte? Inte mycket. Jag försöker undvika det. Jag tycker det är för svårt, va? Så jag undviker det. Undantagsfallet är om man springer på en person som man tycker att han eller hon är så exceptionellt duktig, så jag kan mer lita på att ja, men du är så smart och duktig så det här blir nog bra. Men det är mer att man chansar då. Det är ju ingen investering egentligen, det är mer någon slags... Men det behöver inte vara fel. Nej, det kan vara det. Smarta personer som har en track record absolut brukar kunna... Nej, men det kan vara en strategi också. Det kan det vara, men jag gör den i väldigt liten omfattning. Och då tycker jag att det här är en klassisk fråga. Om du får lyfta fram, ta två personer som du tycker, så här, de ser upp till, de tror jag på. Det behöver inte vara i din bransch. Det behöver inte vara i Sverige. Finns det två personer? Nej, jag tycker det finns så många bra. Jag har svårt att nämna två. Men du får, om jag tvingar dig. Det är många, du får ju bara sålla liksom. Du får grovsålla nu. Ja, men du vet, indirekt om du säger någon så utlämnar du någon annan, va? Så att, jag vet inte, jag tycker det är väldigt svårt. All right. Det finns otroligt många duktiga man springer på. Nästan varje dag träffar man nya. Nu träffar jag dig idag. Ja, tack så mycket. Ja. Så vet, med att jag skulle man kan lära sig något av alla. Tänk alla du träffar, kan något som du inte kan. Bara du går på gatan, alla du ser har massa kunskaper som inte du har. En sak som, om vi går tillbaka till fastigheter, och så, det man har fått höra är att det finns så här starka demografiska trender i Stockholm, Göteborg, Malmö, storstäderna. Ja, absolut. Men hur är det utanför städerna? Kikar det någonting där? Vill ni hålla er medvetet ifrån det? Eller hur ser det ut? Ja, och det behöver inte vara i Sverige. Det kan vara i... Generellt, ja. Nej, men det beror ju på vad är avkastningen på de olika alternativen. Eller hur? Det är ju egentligen, landar ju ner i det att om det är något som är sämre utveckling men du köper det otroligt billigt, då kan ju det vara en bättre investering i och för sig än någon dyr. Så man får nästan titta från fall till fall snarare än att vara generell. Men sen blir det också så om du är fastighetsbolag och har lite storlek, så helt automatiskt hamnar du i Stockholm i första hand. Och sen Göteborg, Malmö, för att om du ska köpa hus för 100 miljarder på små orter, även om du köper alla hus, så blir det ju inte så mycket. Så det är liksom helt oundvikligt, så hamnar du i storstäder, huvudstäder och så. Bilden jag får det av dig... Det kan inte bli något annat. Liksom. Ja. Det går inte att ha 200 miljarder i småstäder, för det finns inte så mycket hus. Bilden jag får dig att du är... Du räknar, är det tillräckligt billigt, kan du se avkastningen, så kör du nästan oavsett. Liksom, det behöver inte vara att det måste vara i Sverige, Stockholm eller det kan liksom... Nej, men just med fastigheter finns det ett tillägg att vi ska ta hand om det. Så att om det är ett styckehus någonstans så är det komplicerat att hantera det, då faller det på att hur ska vi ta hand om det? Okay. Alltså den har du också, eftersom hus är ändå att du är operativ. Men på den logiken... Blir det av den logiken bara att ni har samlat i de här städerna? Nej, det är mer att marknaderna är så små om du har på små orter. Så det är egentligen, så det är väldigt svårt att liksom move the needle för baller på en liten ort. För vi kommer ingen vart. Och sen är det en grej till att i mindre orter så är det, du vet, det är ganska lokalt ändå att ha kommersiella fastigheter. Och det är svårt att vara lokalt duktig på jättemånga orter, tror jag. Det är en utmaning, för där har du privata entreprenörer som är där från morgon till kväll och känner allt och alla. Och då har vi en konkurrensnackdel, ska jag säga. Men är inte det här, jag vet att Warren Buffett har sagt att om han skulle börja om från början liksom och fick en summa pengar, så hade han älskat det, för då hade han kunnat gå in i de bolagen han inte kan gå in i nu. Och det är enklare än någonsin att liksom bygga upp det, för nu är Berkshire Hathaway så stor och så vidare. Är det lite så med dig att om du hade fått börja om, säg 25 miljoner kronor i fickan, och ska börja från noll, hade det varit enklare då? För då får du... Ja, du menar om du har varit enklare att få högre avkastning på egna kapitalet? Om du... Ja, det hade det nog i och för sig varit. För då kan ju en liten affär göra väldigt stor skillnad direkt. Så det tror jag är en riktig spaning. Saknar du det från grundade tiden? Ibland, men du kan inte backa bandet, va? Det kan man absolut, man kan fortfarande sakna. Ja, ibland. Okej, okay. Ibland. vi har pratat lite grann om det. Hyresrätter finns det i de andra länderna som ni är inne i. Mm. Och vi har fått en fråga från en tittare, återigen. Vad är det för... Har ni någon kvot eller några nyckeltal ni kollar på när ni ska förvärva en hyresbostad?
Eller vad behöver hyresintäkterna vara för att ni ska betala ett visst pris? Ja, det beror på vad det är någonstans då. Det är ett ställe där ni redan har fastigheter. Så det är inget men även då är det väldigt stor skillnad, du vet. Så att det är olika på alla ställen. Till råga på allt då. Så det går inte riktigt att svara på det exakt på det sättet faktiskt. Va? Men egentligen ska jag säga att om den investeringen kommer så ska jag säga att ja, men är det du gillar bäst just nu relativt alla andra alternativ du har. Det är egentligen så det blir. Om inte den fastigheten också har något specialvärde, säg att du har... Ja, vi säger att du har resten av kvarteret och du behöver den för att kunna kanske driva en detaljplan. Att det finns någonting sånt. Men om det bara är avkastning på den affären, då blir det mer i relation till något annat. Så om du tänker att du har pengar över så funderar på att du ska köpa mer Alfa Laval. Ja, det beror kanske om du gillar Alfa Laval mest, för annars kanske du tar Atlas eller kanske du tar Industrivärden. Det är samma princip. Så, absolut, det gör jag. Och då jag försöker tänka på, okej. Okay. Gillar du den bäst i relation till dina andra alternativ? Ja, men det är, okej. Okay. För det innebär att när du ska göra en investering, då vill du helst inte att det är den enda möjligheten som finns. Du vill ha något mer. Jag har ju alltid mycket, mycket mer än vad jag kan. Jag säger nej till 99%. Okej. Okay. Så har det alltid varit. Jag säger bara nej i stort sett. Bara nej. Ja. Så i princip, så alltså, du skulle kalla dig själv väldigt picky? Ja, alltså i relation till det jag tittar på så gör jag otroligt lite. Jag får ju flera förslag om dagen, så jag gör ju enormt lite i relation till allt jag ser på. All right, men då har vi faktiskt gått igenom allt vi skulle hinna, för nu har tiden gått ut. Nu fick jag från medelproducent så vinkar så här, nu har tiden gått. Tiden är ute. Ja, vi har gått igenom allt, massa tittarfrågor. Erik, det har varit otroligt lärorikt att vara här. Stort tack. Tack snälla. Vi på Nordnet är tillbaka nästa vecka med Sparpodden. Och då är det Volvo Cars. Det får ni inte missa. På återseende.